Vi har hållit på och skurit ner en gris i 1000 år för att få den att bli riktigt, riktigt bra. Och vägg har vi inte hållit på med så länge, så att jag tror att vi kommer lyckas att göra växtbaserat minst lika bra som produkter från kött. Här sitter jag i Dafgårds personalmatsal i Källby utanför Lidköping och provar en portion med veganska köttbullar. Dafgårds har ju precis meddelat att man satsar 300 miljoner kronor på en helt ny fabrik för vegoprodukter här i Källby. Och den satsningen ska vi snart få veta mer om. Grunden till familjeföretaget Dafgårds lades av Vänersborgs sonen Gunnar Dafgårds som på 30-talet började sälja kött på torget i Lidköping. På 40-talet startade han tillverkning av färdigmat i en fabrik i Källby. Idag är det tredje generationen Dafgårds som styr i Källby och totalt arbetar över 1100 personer i företaget. Omsättningen har passerat 3 miljarder. Nu står vi i vårt provbageri. Vi håller på att utveckla nya hamburgbröd till våra nya vegoburgare. Så de ska bli riktigt, riktigt bra. Matcha varandra. När kommer de ut på marknaden? Bröden kommer ut här inom väldigt kort framtid. De kommer till grillsäsongen. Exakt, exakt. Kurvan pekar konstant uppåt för Dafgårds. Och samtidigt ökar de växtbaserade produkterna sin andel av den totala försäljningen. Den nya vegofabriken beräknas få cirka 100 anställda. Vi byggde ju första stora veggiefabriken som var dedikerad för huvudsak vägg idag 2015. Och nu så tar vi nästa steg. Så att vi har helt vuxit ur nuvarande produktionsanläggning. Vi behöver öka. Hur ser den bakomliggande marknadsanalysen ut då när det gäller just veggoprodukter? Hur ser läget ut idag och vad kommer hända framåt tror du? Nej, men jag tror att vi måste alla se över hur mycket kött vi äter. Att helt sluta med att äta kött, det tror jag inte vi kommer göra. Men vi kommer öka andelen växtbaserat. Och det måste vi också göra. För att dels för att proteinet ska räcka till alla hela världen. Men också för att klimatet ska vi ska rädda klimatet. Det är ju så att det släpper ut mycket mer koldioxid med kött än vad det gör med växtbaserat. Så att vi måste äta mer växtbaserat för att klara av klimatmålen. På längre sikt då, hur kommer fördelningen se ut tror du för er del mellan kött och vägg och produkter? Det är svårt att säga, men den tillväxten vi har nu så kommer ju väggomarknaden öka jättemycket. Och köttet kommer kanske vara kvar, men stor andel kommer kanske tas på några mål i veckan och kommer vara växtbaserad tror jag. Svårt att säga kanske då hur stor del av er produktion som kommer vara vägg och kontra kött, eller? Ja, det vet jag ju idag, men av konkurrensskäl så själv vill jag inte dela med mig allt där på tv. Men man kan ju säga att det är en ganska bra andel och det växer. Det är roligt. Det är därför vi gör satsningen. Och det är klart att om du får en så att säga en köttfri köttbulle som är lika god, lika lätt att laga, kanske till och med lättare att laga, samma pris och bättre för klimatet och minst lika hälsosam, varför ska du inte välja den? Om den är lika god, är den det då? Ja, du får prova här. Jag tror att vi ska värma några rätter där. Jag tycker att de är riktigt, riktigt bra. Riktigt, riktigt bra. Här har vi köttfria köttbullar. Den är helt vegansk rätt. Ni ser den ser ut precis som vilken köttbullar och mos och så som helst. Här har vi en köttfri köttfärspaj. Den här har vi lite ost på, så den här är vegetarisk. Så att, får ni prova båda, får ni se vad ni tycker. Då testar vi. Om man gillar de veganska produkterna eller inte är förstås en fråga om tycke och smak. Men klart är att efterfrågan från konsumenterna ökar och att livsmedelsföretagen gör allt de kan för att kapa åt sig en så stor andel som möjligt av den växande marknaden. Utvecklingen inom växtbaserat är ju våldsamt, våldsamt stigande. Så det man gjorde för ett år sedan är inte alls lika bra som det vi gör idag. Här har vi steker vi mycket köttbullar. Vi gör även mycket hamburgare, pannkakor, charkuterie, korv och smörgåsmat. Sen har vi 6 bagerilinjer där. Här så gör vi enportionsrätter och lasagne. Och där nere då så är det nya vegofabriken. Hur svår har tajmingen varit att liksom ligga rätt och inte göra saker för tidigt eller för sent när det gäller just den här utvecklingen med vegoprodukter? Nej, men den tajmingen är ju alltid svår. Och det gäller av många marknader att sälja till så att man får summa summarum, summa
summan av alla får man många konsumenter. ICAs koncernchef Per Strömberg har sagt att han tror att väggomarknaden kommer att vara minst lika stor som köttmarknaden om 10 år. Ett problem är dock att tillgången på råvara är dålig i Sverige. Hittills har importerat sojaprotein stått för en stor del av innehållet i svenska väggoprodukter. Vi söker råvaror och protein över hela världen och alla helst köper från Sverige. Nu kommer vi köpa från och med om ett par veckor här, protein i form av ärta från Sverige. Så att det är jättekul. Och vi har massor av idéer framåt för att hitta mer grejer nära. Och samtidigt som vi har inte så mycket sojaodlingar här och vi har inte så mycket ärtodlingar här än. Men det kan ju bli framåt. Enligt Magnus Dafgård är det med hjälp av myrsteg som Dafgård har kunnat bli det succéföretag det blivit. Gör man hela tiden rätt i det lilla så blir det också rätt i stort. Men några ingredienser i företagskulturen är ändå särskilt viktiga, menar han. Ja, några gamla recept som jag haft i köket i Kjellbyra, det är ju arbetsglädje, nyfikenhet och att det är okej att göra fel. Att vi vågar att köra diket ibland, för det är ju köra upp i diket, rätta till och så köra på framåt. Det är det bästa. Och inom väggo så kör man i diket ibland. Och då får man acceptera det och så hittar man varför man gjorde det och så rättar man till det och så kör man på.